Cirka 600 hade kommit till Norrstrands IF-dagen eller NIF-dagen den soliga lördagen den 27 augusti. Massor av fotbollsmatcher spelades på ICA Quantum Välsviken Arena. Och det fanns hoppborg, speedshooting, ponnyridning och mycket mer. Höjdpunkten på dagen skulle förstås bli mötet mellan Norrstrands IFs ledare och ett All-Star-lag från Färjestads BK, där bland annat Håkan Lob, Joel Eriksson Ek, Magnus Nygren, Oskar Sten och Anton Grundel deltog. NIF-dagen var något som fanns mycket förr, men tyvärr har inte varit på 8 år. Men idag så har vi, eller i år har vi sagt att vi ska köra igen, och jag har en otrolig tur med att Färjestad kom hit också. Plus att strålande väder har hjälpt till givetvis. Vad gör du här? Jag spelar fotboll och skjuter just nu. Det är något speciellt det här, man mäter hur fort man skjuter. Ja. Är det kul? Mm. Hur fort skjuter du då? Jag har inte kollat än, jag ska kolla. Jo, du har skjutit 44 har du gjort. 44. 44 kilometer i timmen? Mm. Okej, okay, det är bra det va? Ja, rätt så bra. Får vi se när du skjuter då? Mm. Jag skjuter speedshooting. Hur går det till då? Man skjuter på bollen. Och så räknar han ut hur snabbt du skjuter? Ja. Ja. Vad har du för rekord då? 51. 51 km i timmen? Mm. Det är bra det. Mm. Ja. Vad tror du Ronaldo skjuter då? Det vet jag inte. Inte så mycket som 51 då? Jo, mycket mer. 62! Berätta vad du gör här på NIF-dagen idag. Jag spelar fotbollsmatcher. Går det bra? Ja, det går bra. Och sen hörde jag att du har testat det här som vi ser bakom oss här, speedshooting. Ja. Hur gick det då? Det gick ganska bra. Berätta. Ja, jag fick 34 km i timmen och det var utan fotbollsskor. Oj, utan fotbollsskor. Då är det lite svårare va? Ja. Vad ska du göra nu då? Ja, nu ska jag vänta på oss tills nästa match. Det är fullt med matcher idag. Ja. Kul va? Ja, det är jättekul. Hur kändes det där? Kul. Har du ridit förut eller? Ja. Alltså det kan du? Ja. Du kanske till och med är med i Kasa ridklubb? Nej. Men nu kanske du vill prova? Mm, ja, kanske. Vad gör ni här på Norrstrands IF-dagen idag? Spelar fotboll. Går det bra då? Ja, sådär. Vad tycker ni om den här dagen? Det är roligt. Vad kommer ni hitta på nu då? Ja. Vänta och kolla på den här matchen mot FBK NIF. Fantastiskt roligt. Vilket lag vi har i Norrstrand, det måste jag säga. Det var många år sedan vi spelade, men det märks inte ett dugg. Berätta om, hur gick det där målet till? Det var lite plötsligt.
Ja, det var avspark efter vi hade fått ett mål i baken. Och vi var tvungna att spara lite på krafterna, så vi hade ett väldigt strategiskt mål direkt efter avspark. Det var att spela mot dem här, det är ju elitspelare, visserligen i ishockey, men... Ja, men visst var vi bra. Ja, nej, men det var jättekul förstås, men de är ju lite snabbare. De är ju mitt i sin karriär och vi har ju många år kvar att spela, men många år bakåt sen vi slutade. Men det känns bra för dig? Ja, det var jättekul. Fick in några tacklingar och några dribblingar, så jag är nöjd. Fotboll idag, inte hockey? Nej, vi avbröt idag med lite fotboll mot deras tränare och lite annat, så det var bara roligt idag. Men det gick bra, det känns bra eller? Ja, det var lite svårt, det var jobbigt, men jag tyckte vi gjorde det bra. Berätta om målet. Oj, jag försökte bara komma fram till mål och så sköt jag in det, så det var inte svårare än så. Hur är det med liksom skaderisker och så? Ni bara kör på eller? Ja, det var väl inte... Det var väl inte världens krig där ute, att han tog väl lite försiktigt, så det är inga problem så. Men du har lirat fotboll tidigare i ditt liv? Ja, jag spelade yngre då, men var ju tvungen att sluta där. Det blev lite mycket med både hockey och fotboll i slut. Ja, hur gick det här då? Ja, det gick bra. Jag gjorde inte så många sekunder själv, men vårt lag var ju riktigt på alerten. Och, sen är framförallt är det ett oerhört trevlig händelse att Norrstrand har den här dagen och bjuder in oss, och vi fick möjlighet att ställa upp. Det kändes jättebra. Jag såg du satt mest på bänken. Du fick inte så mycket speltid. Ja, men jag har alltid drömt att vara coach. Jag tänkte att spelande coach vill jag inte vara, så jag coachar från bänken. Så det räckte för mig. Så hur gick det spelmässigt då, tycker du? Nej, jag tycker de här grabbarna som spelar, många av ledarna, men framförallt spelarna, spelar ju fotboll när de var yngre och spelar lite grann på träningarna, så har de ju en oerhörd fysik, så de orkar springa precis hur mycket som helst. Sen ser man ju vad mycket boll strandarna hade i sig, så att jag tyckte det blev en ganska trevlig fotbollsmatch. Och det är ju bra att det inte är full stor plan heller, för då det underlättar ju lite grann när man blir äldre framförallt. Hann du med någon fotboll när du var yngre eller? Jag spelade jättemycket fotboll, egentligen ända upp till 15-16 års ålder. Så att, ja, det är nog många ungdomar som har provat på fotboll på ett eller annat sätt. Jag upplever att Norrstrands IF är en väldigt framåt förening. Ja, vi har blivit det på slutet tycker vi. Vi har väl fått en bättre anläggning och vi har fått en bättre ekonomi. Och idag så har vi rekord på antal spelare och antal medlemmar. Hur många är det här idag då? Ja, vi räknar ungefär till 600 stycken när vi stod och räknade förut. Kul, vilken toppen då. Ja, det var det. Verkligen.